Sångerskan Marit Bergman programleder en tredje säsong av Backstage med Marit Bergman i Sveriges Radio P4. Programmet gästas av kända svenska artister som pratar om livet på och bakom scenen och spelar musik tillsammans med Bergman. Gäst i premiärprogrammet är Ola Salo, följt av Kiki Danielsson, Jessica Andersson, Marie Bergman och Lisa Nilsson, som alla bidrar med musikaliska möten och anekdoter. Det har varit väldigt mysigt att hänga med dessa legendarer. Jag har lärt mig massor och haft lika roligt som vanligt. Vi har flabbat och tjutit om vartannat, jammat och hamnat i ackord när vormen trasslat oss ut till andra sidan, säger Marit Bergman i ett pressmeddelande.